Bra bil. Mat.se. Nintendo Switch. Morgongänget presenterar några grejer du bör känna till idag. Den 26 januari är det idag torsdag. Och Pippi, vad ska vi tänka på idag? Ja, det är ju vänstertrafiken. Men framförallt att det är Lena Philipsson. Hon har ju premiär idag på Rondo. Och du var och kollade på någon förhandsvisning igår. Ja. Hur var det? Hon rör ju sig fantastiskt, den tjejen. Ja. Vilken pipa. Nej, hon är grym. Ja, det var bra då. Jag är ingen älskling, heter den föreställningen. Och så tittar hon på mig också. Hon det? Ja, jag går. Sög in dig med blicken. Ja, men kul för dig. En annan grej vi kan ta med oss, det är ju att man igår då klubbade igenom i kommunstyrelsen och gav klartecken då för jubileumsprojektet, alltså en jättesatsning på Liseberg som innebär då äventyrsbad som ska byggas och dessutom då ett upplevelseboende kan man ju kalla det då. Ett superhotell som är ett temahotell. Och det här äventyrsbadet, det kommer innehålla 10 vattenrutschkanor, 8 upplevelsepooler, vattenlekplatser, 2 stycken relaxområde. Dessutom byggs ett upplevelseboende då, som jag sa då, som inte finns någonstans i hela Sverige. Så det här blir ju kanon. Och Liseberg hoppas kunna komma igång med bygget 2019 och att det här då genererar extremt mycket arbetstillfällen. Mm. Det tror man ju klart. Vi pratade igår med John Alvbåge och några timmar efter vi hade snackat med honom så blev det ju klart då på Blåvitts hemsida att efter 5 år som första målvakt i Blåvitt så ska han nu lämna och flytta till Minnesota United FC. Och det här är då ett lån som sträcker sig fram till sommaren först och sen så kan det bli förlängning upp till 1,5 år då alltså. Ja. Och Blåvitt säger att det var en bra situation för att de har ju 2 lovande målvakter bakom John Alvbåge. Det är Erik Dahlin och så Pontus Dahlberg som var 18 år gammal men som spås en lysande framtid. Så att det finns ju bra möjligheter. Men är det klart nu då? Helt klart, ja. Men vilket äventyr för familjen Alvbåge. Ja, men vi pratade med dem igår och vi sa ju att vi kommer sända ett program därifrån imorgon. Det är ju sånt man säger. Hänger du med då, Pippi? Ja, jag kan köra trafiken där i Minnesota. Yes. En annan härlig grej är att den nya Volvo V90 Cross Country är redan slutsåld för hela 2017. Folk är helt som tokiga efter bilen. Och beställer man nu så tror jag att man går in på modellprogram 2018. Mm-hmm. Oj. Och då är alltså, har ingen köpare sett sin egen bil nu. Det är lite, det är fint. Vilken färg går bäst, Peter? Har du koll på det? Ja, det är väl... Ja, precis. Mm. Blåvitt, tror jag. Ja, blåvitt bil, ja. Bra, det här är morgongänget. Mix Megapol, Göteborg. Vi säger god morgon. Hörde ni den tråkiga nyheten här att OLV kommer ta bort en av sina populära produkter? Skandal. Kan du gissa vilken? Jag vet är? Du vilken vet, är. Vet du, Erik? Jag vet inte vilken är. Jordnötsringen. Oh nej, de är goda. De är ju svingoda, men som de säger då på frågan varför, ja, fansen och jordnötsringarna har ju inte levererat. De har alltså inte köpt jordnötsringarna. Nej. Och jag menar, jag äter ju sånt här extremt sällan. Men om jag gör det så är ju jordnötsringarna några av mina favoriter. Just att man kan trä en på varje finger så här. Mm. Och sen äter de av det. Men just det här också, när man äter så enorma, man får in hela nävar med sådana jordnötsringar och man har den här geggan av jordnötsringar i munnen. Det är gott. Då kan inte livet vara bättre. Nej, precis. Och nu säger de då att under vecka 4, det är ju den här veckan, då kommer istället en annan produkt ut i butikerna som de tror kommer vara ett kärt återseende. Vecka 4 är ju nu, så är det någon som vet vilken produkt som är det här kära återseendet, får man gärna höra av sig på 15 15 15 och berätta. Gör det. Mm. Ja, då skulle jag bara säga en kort grej här också, att Sverige kan alltså vara det första kontantfria landet i världen och man kan sikta på 2020. Idag så handlas det bara med 20% av alla inköp är med kontanter. Ja. Idag. Det är ju typ någon Blocket, när man köper eller säljer någon på Blocket, man har lite kontanter ibland på sig, men nu börjar ju det funka med Swish där också, så där försvinner det ju allt mer också. På landet har vi ju knappt några bankomater, så det är ju fortfarande kontanterna king, så att säga. Ja, ja, men det har vi inga bankomater, sa du? Nej, nej, precis. Men vi har ändå kontanter, det är konstigt. Man kan ju sälja mycket vid sidan om. Ja. Och så. Ja, vi går inte in på det. Nej, där fick du med din affan också. Morgongänget, god morgon. Ja, jag skulle bara ringa och säga att det är ju faktiskt så att Estrella fortsätter att sälja jordnötsringar. Jag höll ju på att få panik igår. Det är precis så här, jag äter inte det speciellt ofta, men när jag väl äter snack, så äter jag ju gärna jordnötsringar. Det är så himla gott. Och jag trär på dem på fingrarna så det är himla kul och härligt också. Så jag höll ju på att få rasha när jag såg att de skulle sluta. Ja. Men sen visade det sig att Estrella fortsätter sälja. Och det är de, i alla fall som jag faktiskt har köpt. Jag vet inte ens om jag har sett OLVs gula påse i affären. Nej, nu när du säger det, det kanske är Estrella. Ja. Så det gör inget faktiskt? Nej, sån katastrof var det inte, utan jordnötsringen finns kvar. Ja. Ja, men det är bra. Ja.
Jag säger så här, man äter inte så ofta, men när man väl äter, då äter man inte, utan man missbrukar jordnötsringar. Ja, verkligen. Jag trodde jag var ensam om det här med att trä på dig på fingrarna. Ja, det gör vi alla när ingen ser. Ja, det är bra Gunilla. Tack, bra. Tack ska du ha. Hej, hej. Tack, hej. Hej. Jag ringde ju redaktör Sanna vid ett tillfälle igår kväll också, för det var en liten grej som hände på nätet. Ja, just det. Ja. Det var ju nämligen så att på min Facebook, där får man hela tiden från Facebook, uppdatera din status, uppdatera, för du är inte färdig, uppdatera. Tänkte jag, ja, nu fyller jag i så slipper jag se den här skylten då. Och då klickar jag in på skola, då fyllde jag i det gamla gymnasiet i Kungälv, Kongälv gymnasiet, trots att jag inte gick ut. Men skulle jag säga, ja. Hur länge gick det där egentligen? Och sen så står det också civilstånd, då ja, gift är jag ju då, så jag klickar i det, då kommer det, gift är det, och så klickar jag då. Och så går jag in på min tidslinje. Peter Sandholt gifte sig idag. Ja, han också, ja, det uppdaterades då. Ja, det vet du. Och så klickar jag bort själva den på min tidslinje, men inser att jag måste gå in i inställningarna och ta bort det där, så inser jag. Ja, men man kan ju välja årtal. Då fyllde jag i vårat årtal. Vi gifte oss 98. Mm. Så jag fyllde i det och tänkte att nu är det lugna gatan och så vidare. Hela eftermiddagen och hela kvällen blev jag igår gratulerad. Jag fick ju på min tidslinje Peter Sandholt har gift sig. Och då tänkte jag att jag förstod att du hade gjort någon sån form av uppdatering. Jag skickade ändå grattis, men det var ju många som ville strömma till. Jag säger så här. Har skrivit slampa. Ja, visst. Detta jävla internet. Ja, det är hemskt alltså. Men vad kul att du har gift dig äntligen, Peter. Ja, vad skönt. Tyst med dig. Word startar om 5, 4, 3, 2, 1. Kallas någon som ljuger sjukligt mycket? Hypokondriker. Nej, mytoman. Ja. Word. Små pannkakor. Lättare. Word. Kan man rida på? Åker vi i Danmark till det här nöjesparken? Ja. När vi är där på den här nöjesparken. Mitt över. Eller vadå? Tivoli. Ja, den här bilen ska man inte ta i när man vill åka hem från krogen, en sån här bil, och betala pengar då. Taxi. Ja. Word. Hon är A, B, C. Du är mina tankar. Ja. Word. Den här fågeln har en lång hals och den är lite elak, det är lite svart. Ja. Lite svart och så långa ben, springer, finns på Borås djurpark. Och när den så lägger Elak. Och så det den lägger är ett ägg. Ja, och då är det ett ägg. Ja. Och det här har skogens konung, såna har den på huvudet. Hon. Ja, och då heter det älgrot. Ja. Word. Oj, vilken får han rätt efter det med. Klart. Du sa ju så att båda orden var med före tid. Är det, tycker du inte ska du vara glad när du gifter dig? Ursäkta. Ja, precis. Vilket jobb ni gjorde tillsammans. Det var verkligen, vi kämpade bra. Och tillsammans Anna Linda fick ni ihop 8 poäng. Oj. Så bra. Jag råkade titta på tv en liten stund igår, jag hann med också då, och då fastnade jag för ett program, och nu ska jag börja komma med ett programtips. Det är inte ofta man kan tipsa för hela familjen. Vad kul! Men jag vill tipsa om ett program för hela familjen där man får lära sig massor av ett gäng riktiga förebilder. Man får lära sig respekt, ett bra språk, en god ton, hur man funkar i grupp, hyfs, och framförallt att man hellre lyssnar än pratar. Ja. Farmen på TV4. Ja, du är ironisk nu eller? Herregud. Alltså jag har inte sett Farmen på många år, men kommer du ihåg jag var trendare i tisdag, så hade jag ju med ett citat eller ett tweet från Måns Möller. Mm. Och han hade ju trodde ju att han först slog på en dokumentär om missbrukare på väg tillbaka i samhället. Ja, men det var Farmen då. Nej, alltså jo, så slår det verkligen alla gränser. Vad har de hittat de här? Ja, det är fantastiskt. Vad gör de då? Vad händer? Nej, de bråkar om allting, de jobbar ingenting, vissa jobbar, och han guttar, ni vet han bonden där, så han är ju helt förfärad över att det händer ju ingenting, du har inte klart någonting, va? Igår var det någon häst som inte hade fått vatten, jag kollade ju med på det igår. Ja. Alltså, jag följer det på grund av jordbruket. Ja. Men det är inte mycket jordbruk kvar. Nej. I farmen. Enda gången gutta är på någorlunda gott humör, det är när han sitter på traktorn på väg därifrån. Ja. Men alltså det är på
något sätt med alla dokusåpor har ju gått den här vägen. Det var ju likadant med Big Brother. Det var ju ingen sexskandal och bråksåpa från början, utan det var ju liksom som ett experiment i en grupp som ska leva ihop så länge. Mm. Och Farmen var ju också, gick ju också ut på från början det här med jordbruket och det. Mm. Det finns ju en ny, jag vet inte om de går på 7:an eller 12:an eller någonting sånt. Dating Naked heter den alltså. Det var det dumma. Jag har inte sett, jag bara sett reklam inför, och det är det dummaste jag har hört i hela mitt liv. Så alltså, himla bra alltså. Där har ni tips för hela familjen. Har du sett programmet? Jag har sett det då. Dating Naked. Han har ju sökt också. Alltså. Ja, kommer inte med. Nej. Det har blivit dags att ta reda på svaret på frågan som alla ställer sig. Vem är egentligen smartast i morgongänget? Ja, nu är det himla spännande faktiskt. Igår så tog ju Peter poäng. Mm. Mm. Känner du dig i samma fina form idag också, Peter, eller? Nej. Nej, det gör så, för igår trodde du ju att det kunde bero på att Ingmar inte är här, att du kan slappna av mer då och kunde koncentrera. Ja, men vi får ju se under tävlingsgången. Ja, för jag känner ju ändå att jag vågar. Ja, vi har ju med oss också Anna Spolander som ställer frågorna här idag. Ja, och Linda, du har ju 7 poäng. Jag har kort reservering. Mm. Mm. Och Erik då som tävlar för Ingmar och Peter, ni har 3 poäng var då. Yes. Ja. Mm. Och domaren Joel finns med också. Hallå Joel. Domaren är med, ja. Hej. Toppen det. Då kör vi fråga 1. Hur lång tid av sitt liv tillbringar genomsnittsmänniskan med att leta efter saker? Där vill vi ha svar i enheten år. Mm. Hela livet alltså? Hela livet, Erik. Jag är klar. Mm. Vänta. Ja, jag är också klar här. Ja, kom igen Linda. Ja. Erik. Jag tror att jag har rätt. 4 år säger jag. 4 år. Mm. 3,2. 3,2. 1 år och 9 månader. Rätt svar är 1 år, så det är Peter som svarar. Oj. Ja, kul skratt, Peter. Fråga nummer 2. Hur många procent av Sveriges katter bor i lägenhet? Själva eller med någon? Är de bara någon? Ja, okay. Gud vad svårt. Det kan ju vara en del som har flyttat hemifrån också, Erik. Det är ju synes. Jag är färdig. Ja, det är väldigt svårt. Wait for it. Skriv nu, Erik. Japp, är klar. Ja. Linda. 37. 37%. Peter. 64%. 64. 69% säger Haltis Erik. 69. Rätt svar är 47, så det är 37 med Linda i namnet där. Och då har Linda 1 poäng, Peter 1 poäng, och vi får fråga 3. Ja. Hur många svenskar heter Jesus? I för- eller efternamn? Man kan ha det även som efternamn. Ja, och man kan heta det både som man och kvinna också. Ja. Kan lägga till. Mm-hmm. Hur många svenskar, inte procent, utan hur många? Okej. Vi söker ett antal här. Ja. Jag är färdig. Jag är klar. Förstår ni hur arg Ingmar kommer bli om inte jag tar ett enda poäng nu när han är borta? Du behöver inte gå händelserna i förväg, Erik. Nej, men jag säger bara. Okej. Okay. Alla klara? Ja. Linda? 9800. 9800. Peter? 712 stycken. 712. 87 har jag sagt. 87. Det spretar. Rätt svar är alltså 774, och Peter var ju väldigt nära. 712. Oj, då är jag alltså. Mårtens i morgon. Ingmar 3 och Linda 7. Ja. Ingmar ler alltså sist. Mm, tråkigt. Förstår ni hur arg Ingmar kommer bli nu när du har kört om honom här, Peter? Och jag har inte tagit ett enda poäng alltså. Ja, men en ny chans imorgon, Erik. Ja, jo. Ja. Men det märks verkligen, du är mer avslappnad nu när Ingmar inte är här. Är du rädd för honom? Men det är ju du med, Linda. Ja, men jag tycker med. Harmoni. Jag är livrädd. Jag börjar med artisten Daniel Adams-Ray idag. Han har en sidokarriär för en auktionssajt. Ni vet, man lägger bud och så köper man grejer då, va? Han blir så dedikerad inför detta så han putsar om sitt efternamn till Adams-Ray till Adams eBay. Vår egen Erik Torssell, han skolar om sig till barnläkare med specialinriktning på spädbarn. Erik ändrar sitt efternamn från Torssell till Erik Fontanell. Sen har vi komikern och programledaren Clara Henry som nu har gått ut med att hon är pansexuell. Finjusterar sitt namn från Clara Henry till Clara och Henry. Ja. Och till slut då, artisten J-Lo byter yrke, nationalitet och namn. J-Lo blir norsk skidinstruktör under det snarlika, men lite töntiga namnet, J-Lo.